Ja, det är jobbigt det här. Hur känns det för dig? Jag kommer sakna alla. Mm. Jag vet att du kommer göra det. Ska vi kika på hur det har sett ut under din resa? För den har varit fin. Vi gör det. The pupil is... Wow. Du anar inte hur bra och begåvad du är. I Sveriges Michael Bublé. Det är som en vibrerande vaniljstång i kokande grädde. Let me go home. George, du börjar bli farlig i den här tävlingen. Kom här, George. Ja, du hör jublet, George. Jag förstår att det just nu är tunga tankar. Men du har gett och satt ett stort avtryck. Vad kul att få lära känna dig. Stort lycka till, för jag tror absolut inte att det tar slut här. En stor applåd och en stor innovation för George, det förtjänar han.